Tack vare er, ert stöd, alla som har jobbat. Tack vare ert stöd runt omkring, alla som jobbar i bakgrunden. Utan att vi ser det, tack vare er så är det möjligt. Verkligen. Och vi är extremt tacksamma. Och idag så står vi här och har tagit oss upp till Superettan. Och nästa år så spelar vi svensk elitfotboll. Och vi har gjort det tillsammans. Så att jag tycker vi ska ta en varm applåd för det. Thank you, Dylan. The head coach Yasin Aras, can you give us some words? Otroligt stolt över den resan vi har gjort ihop. Spelarna har visat fantastisk karaktär. De kommer ner 5 gånger i veckan, sliter, jobbar stenhårt för det här. Och jag undrar dem verkligen det här. Det är de som gör jobbet, framförallt. Och sen vill jag tacka alla runt omkring föreningen. Alla som jobbar i föreningen. Jag ser ert arbete och jag uppskattar otroligt mycket. Om jag går in på namn kommer det aldrig ta slut, men ni vet vilka ni är. Och ni gör ett jävla jobb och utan er hade det här inte varit möjligt. Det ska ni veta och jag undrar er också det. Ni förtjänar det mer än någon annan. Dalkurd nästa år spelar lite fotboll. Och det är där vi är hemma. Och vi ska se till att vi håller oss på den nivån under många, många år framåt. Tack så mycket. Spass! Give the team another round of applause and more. You're going home?